på internet där man sitter bakom sin egen lilla trygga ruta så har det varit några få Saab-entusiaster som har tyckt att jag har förstört en fin bil. Men då hade de ju kunnat köpa delarna själva då innan jag hann göra det och varit nöjda sen. Men annars är det bara positiva miner. Hallå, hallå! Hejsan! Läget? Lodrätt. Ja, det har jag aldrig hört förut. Oj. Ja, men det är ju roligt. Idag ska vi titta på en tvåtakt Saab som, ja, ni som har sett tvåtakt Saab förut vet ju vad det är för någonting. Men det här är någonting annorlunda. Ja, de säger det. Jag ville ha en 95 länge. Jag har haft 96or, sedanen. Och tyckte att stationsvagnen skulle vara trevlig att ha. De är ganska sällsynta och blivit ganska dyra också. Men när man hittar en för ett par tusen, en som är gratis och sen får lite delar här och var av folk som har massa skrot över så tar man delar av 7 bilar och så slår man ihop det till en och döper den till Frankenfrog. Då blir det så. Ja, vilket härligt namn. Det är ju nästan inget annat än Saab på den. Till och med fälgarna är original fast de är lite breddade. Det är väl däcken och lite strålkastare och sånt där som inte är Saab. Till och med takräcket är Saab original. Ja, ljuddämparen är ju inte original då, som du kommer se. Ja, jag såg att det sitter någon konstig grej på taket där. Den är inte konstig, det är jättegott. Ja, jo, det är det. Behövde en lagom burk som sludljuddämpare och då tyckte jag bullen ser ganska vacker. Det var vad jag hade. Den såg snygg ut. Nu är den inte lika snygg efter ett års körning då, men det blir bra. Årsmodell? Ja, det beror på hur vi räknar. Den heter Frankenfrog av en anledning, men formellt så är det en 68. Men det är delar ända från sista årsmodellen 78 bak till tidigare 60-talare. Motorn höll jag på att säga, den är ihopsatt av 3 från 65, bara motorn. Så allting är gammalt skrot som ingen annan ville ha eller sålde väldigt billigt. Så att det är ett budgetbygge och kostar en slant ändå, men en fräsch 95 som håller och köra året runt så där, det får man ju inte för små pengar idag, men om man inte är beredd att jobba lite för det som jag har gjort då. Men du använder det här året runt alltså? Ja, för närvarande medan den andra Saaben står så är det är bruksbilen, vad jag än gör. Du hämtar byggvaror på släpkärran och drar husvagnen med den, har skjutsat ungar med den, storhandlar med den, åker på hundpromenad. Jag gör allt med den. Det är en vanlig bruksbil. Jag fick en 95 gratis som var så rutten så att det hade inte varit lönt att renovera den. Och sen köpte jag en för några tusenlappar. Och så fick jag inredning av en kompis i Saab-svängen. Och med någon bil jag köpte så kom ett original Saab takräcke och någon granne gav mig några gamla fälgar som låg liggande och någon gubbe i höghusen i Täby hade några motorer liggande i smådelar. Huven tror jag hängde med en av karossen och bakluckan är från en av de här dörrarna är visst från någon annan. Så att jag har faktiskt inte räkning på hur många bilar som ingår i den här. Då får man samla i några år. Jag tror jag höll på i 5-6 år och funderade på vad jag skulle göra av den. Och sen blev det här terrängstuket till slut en självklarhet. Och sen var det bara att sätta igång och bygga, men det har tagit tid också. Jag bygger när jag tycker det är kul. Jag bygger inte för att hetsa färdigt någonting, utan det får mogna fram. Vad är det för erfarenhet av att bygga bilar då? Ja, 30 år kanske eller någonting sånt. Jag började med en liten Fiat 126, min första bil. De är ju inte så pigga i motorn de där, men det slutar med en 4-cylindrig turboladdad vattenkyld sak i den. Där någonstans fick jag blodad tand och så behövde jag en andra bil. Och köpte min första Saab, en 96. Och den blev lite justerad av en taxi som inte såg upp. Så att den fick bli ful-Saab, en snabelgalfen med tiden. Den svetsade på bakdelen av en Folka Golf som ett skämt. Men det gick ju bra att få registreringsbesiktigat som ombyggt fordon. Och på den vägen var det. Det var min pendlarbil i många år. Så byggde jag om den en gång till och sen har jag haft fler små Fiatar. Och, ja, men, ett av mina motton är att ingenting är mer än ett halvfabrikat. Det gäller i princip allting i livet. Att bygga om och anpassa till sig själv. Var har du fått alla idéer ifrån då? Huvudet. Hur gör man för att stänga av idéerna? Jag vet inte. Jag förstår mig inte på folk som aldrig har några idéer. Men det är en sak att ha idéer och det är en annan sak att förverkliga dem. Jo, men det får ta sin tid ibland. Jag har många parallella processer på alla möjliga områden. Jag behöver inga nya hobbys brukar jag säga. Och så smyger sig en och annan på lika förbannat. Men bilarna är en konstant sedan över 30 år tillbaka. Ja, jag såg fina trälister på den också. Ja, det måste man ha. Det är från min friggebod.
Det måste ju lufta in vedbod och jag gjorde vedbod av den så då vart listerna över. Och folk slänger upp sina dörrar och kan råka få sina dörrar repade så att jag ville vara lite schysst på parkeringsplatserna. Så jag satte listerna på den. Men hade du en bild i huvudet hur den skulle se ut? Nej, men jag hade sett ett gäng sänkta 95-år. Ja, det har folk gjort förut. Och jag har haft terrängbilar och kört i skogen och min andra Saab 96, den är ju sänkt. Så jag tänkte, det är trevligt att vara extrem men nu har jag redan sänkt en Saab så då måste jag höja en Saab. Då vart det upp med den istället då. 50 plus har ju upplevt de här Saabarna och känner igen och vet vad det är. Så det är inte alla som tror att det är en Saab bara för att det ser ut att vara en tuff terrängbil men så kryper de in under och får upptäcka att det är ju en gammal Saab. Speglarna är ju egentligen såna här husvagnsspeglar som jag satt på stativ av armeringsjärn. Det är ett gammalt koncept jag har dammat av sedan mitt första Saab-bygge för 25 år sedan. Det är bara att jag har vässat till mig lite på regelområdet och tänkt på vinklar och utstick och vad som kan fastna i den och sånt där. Så att bilprovningen får ju spader på mig när jag kommer in för jag kan ju ganska mycket bättre än de själva. Det var lite knorr på registreringsbesiktningen kan jag säga om några punkter men till slut så fick väl det mesta komma igenom för att ja, men det är en så gammal bil. Det var inte så strikta regler på den tiden. Ja, var fick du framlyktorna ifrån då? Rea på Biltema. Det är projektorstrålkastare med halvljus i bara. Jätterea och det var ju synd att missa det så att sen fick jag väl fixa till det. Sen är det täcklock som är 3D-printat. Så jag har kanonljus på den där. Och ska man PT så finns det inga krav på hur starka strålkastarna ska vara på den här tiden heller. Och jag måste ju ha minst 2 helljuslampor enligt reglerna. Reglerna säger ingenting om placeringen så att jag valde att sätta dem på varann istället för att få plats med det bra. Och sen har jag faktiskt ett 3D extra ljus uppe på taket också så att det är gott om belysning på den här. Sen vill jag ha det här öppna framifrån också så att man ser däcken. Det finns vissa vinklar här där den inte är allt för vacker men jag planerar lite ombyggnader på det här också. Det här är inte ett projekt, det är en livsstil. Var kommer däcken ifrån då? Kina. Det är det dyraste på hela bilen. Om man ser det till enstaka delar så är det absolut dyraste. Inte ens bilen i sig eller bilarna har varit så dyrt. Och med den icke-finish jag har valt så är det ju ganska tacksamt att hålla på och jobba. Det ska inte vara så noga och rakt. Det blir aldrig att jag fastnar i att stå och putsa i 2 månader på grejerna för att det ska se perfekt ut. Utan jag bränner dit det med svetsen och sparkar lite på grejerna och sen sitter det. Och sen lägger jag på min kära blanksvarta släta hammarlack. Och när det flagnar av lägger jag på lite till. Så lacken är ju ganska dyr ändå i förhållande till resten av bilen. Det brukar kosta en 500 att helmåla bilen. Och sen håller det några år. Ja, rinningar är inget problem här. Nej, det skulle vara lite trist om det uteblev. Det skulle störa stuket. Så har du en huvudkråka också? Nej, det är inte en kråka, det är en råtta. Ja, det där är Horner Rat. Horner Rat. För Rat Bastard Crew, eller? Ja, naturligtvis. Jag såg en liten annan grej på motorhuven här. En liten justering, eller vad man ska kalla den. Vad är det här för någonting? Jo, det där är bara en bula, men det som finns under är lite mer intressant. Och jag tyckte det var roligare att knacka en bula i huven för att få plats med det än att försöka anpassa det som skulle få plats där under. Jag har en sälunge där. En sälunge? Ja, för vridmomentets skull. Så här är det, 2-taktare. Blir det extra snurr på om man har expansionskammare. Det här är min sälunge. Det är en expansionskammare som sätter bra sprutt på 2-taktare. Fast min är lite längre än vad de brukar vara. När man kör rally så är de väl 70-80 centimeter totalt. Och den här är 2,5 meter. Så den är ihopveckad här som ett blåsinstrument ungefär. Och det gör att jag får resonans redan vid under 3000 varv. Så jag har ett vridmoment som ingen annan Saab 2-taktare har. Och det är bekräftat av Saab-kunniga specialister. Så jag är ganska stolt över den där. Att det funkar. Det var inte heller någon som trodde på det där. Inklusive jag själv. Men den är ju en mirakel för prestandan. Det är ingen racer men den har ett vridmoment som nog ingen annan Saab har haft. Men varifrån fick du den idén? Ja, men det är standard när man trimmar 2-taktare. Min motor är ju inte trimmad. Så att, ska man kalla den trimmad så är det här som är trimningen. Så att den är extremt lågvarvig för att vara en 2-taktare. Så att den hjälper att suga ut avgaserna när avgasportarna öppnar och sen studsar det i bakänden
Och så flyger det fram en tryckvåg och stänger till eller stoppar tillbaka avgaserna. Eller innan färskgaserna går ut så stoppar den tillbaka. Så det höjer effekten och i det här fallet är den optimerad för att ge maximalt vridmoment redan vid 2 500 varv. Vilket är väldigt lågt för en sån här tvåtaktare. Och sen har du adderat då en Bullens pilsnerkorv. Jo, jag måste ha ljuddämpare på det här också. Och som alla vet så trimmade mopeder låter illa och det är för att de har sin expansionskammare och inget mer. Så jag har en liten ljuddämpare här. Som är delar av Saabens original tvåtaktsdämpare. Och sen en bit av en Saab V4 framdämpare där. Och så behövde jag ändå ta udden av det värsta knattret. Så att det här är det är 150 hål här innanför i själva röret och sen är det packat med isolering runt. Men innan jag satte den här magneten så studsade ju den här hela tiden. Och varje gång den slog ner så åkte röken ner över vindrutan och in i sidofönstret och i luftintaget och överallt. Det var helt ohållbart. Så det är ett gammalt strålkastarrelä som jag slaktade som håller fast den i öppet läge. Det är inte alla som har Bullens pilsnerkorv på taket. Den är ganska rökt den där korven kan jag säga. Ja, det är det verkligen. När jag väl hade byggt expansionskammaren så var det lite tajt här. Istället för att bygga om allting så tyckte jag att det är faktiskt enklare och snabbare att göra en liten bula där. Plus att då får Saab-gubbarna någonting att prata om på träffarna och undra vad det är under huven. Så den tjänar flera syften den där bulan. Varför drog du upp den på taket? Avgassystemet? Ja. Jo, där rostar de inte lika illa. Där är de lättare att laga om de spricker sönder. Och sen har man fritt under hela bilen och om den ska se ut som en terrängbil så är det väl inte fel att slippa massa rör som hänger där under. Jag är förtjust i det här konceptet. Jag har kört det på tidigare bilar också. Och dessutom, alltid retar det någon. För det är inte många som tror att man får göra så här, men det går alldeles utmärkt. Har du provat den i terrängen då? Ja, lite grann. Den har ju inte mycket motorstyrka och den är alldeles för högt växlad, men det får man kompensera med hastighet och mod. Så det går att ta sig fram ganska bra med den. Du har ju baksätet fram, va? Jag vill ha helsoffa. Det är lite ballt att ha tyckte jag. Och den blev ju över också när polaren här behövde lite plats att sitta på. Ja, det är ingen liten hund att ha i baksätet ska jag säga. Nej, men han har ju inte i baksätet. Det har ju jag. Ja, just det. Vad jag har hört så kan dörrsidor och säte vara 63 till 66. De fick jag till skänks av en kompis i Saab-svängen. Så det är från 2 olika bilar. Men det är ett riktigt 95 baksäte i alla fall. Det ser lite annorlunda ut. Det är ju fällbart. Så man ska kunna få ett helt lastutrymme. Men jag har ju fortfarande baksäte också. Oden här, han behövde ju lite plats. Ja, det är bland det största hund jag har sett. Alltså. Han är enorm. Yeah. Han går ju inte ovanför naveln på men han är ju gigantisk. Han är ganska lagom. Här är den berömda spyfällan. Den såg tung ut den där. Ja, det är stöldskyddet. Med det där hjulet på så är det så tungt så det är ingen som vet om den är låst eller inte. Och så fick jag ju lite nytta av de här idiotiska multiverktygen man inte kan använda till något. Men det här är faktiskt användbart nu. Det är ju lucklåset. Spyfällan. Här hamnade ju barnen bakvänt på 60-talet och mådde illa. Så det är ju nerfällbart det här. Så det blir ett lastutrymme här då. Bakskärmarna? Det har jag fått höra en del gnäll om. Jag har nämligen förstört skärmar ifrån en 96a sedan från 64. Jag tyckte det passade lite bättre än de här raketfenorna som de här har från början. Så det är lite egen design på rundningen här. Den där bagageluckan är ju som ett mordvapen. Alltså man ska tappa den, då är man ju huvudlös sen. Luckan är original. Och den har ju sin form. Och sen hade de sina raketfenor här. Och ganska släta skärmar, men jag skulle ändå inte få plats med de här stora hjulen. Så jag behövde ju lägga ut skärmarna lite grann. Och eftersom jag hade gjort det på min andra bil och tyckte det såg trevligt ut så tog jag likadana skärmar. Och så har jag bankat ut de där lykthusen. Jag hade baklyserna där förut, men det
Det såg ut som en vindögd mops, så jag var inte nöjd med det. Var kommer baklysen ifrån då? Det är Robo, svenska militärens licensbygge av Bosch som jag har LED-konverterat. Det var såna här mörkläggningslyktor från början till Volvo-valpar och släpvagnar. Jag känner sig inte bekväm med moderna plastbilar. Jag är elektronikingenjör i botten och jobbar med konstruktion, så jag är lite trött på elektronik som krånglar, och jag vet hur hopplöst det är längs vägen när man behöver göra något kravallmek i diket. Det går ju inte med moderna bilar. De måste ha både en OBD-läsare och en ingenjör med sig för att kunna få ordning på grejerna. Här är det lite ståltråd och tuggummi, så är man iväg igen. Och hur mycket jävlas den här bilen då? Inget alls. Nej, den har faktiskt funkat jättebra. Jag har kört gissningsvis 1200 mil det här första året som jag har haft den. Och en gammal kondensator i tändfördelaren gav upp under våren här, men annars har den funkat klockrent. Ja, jag förstår ju vad du menar med vridmoment, för det har den. Kille i Saab-klubben som är väldigt rutinerad och kör historisk rally och sånt där. Han fick vi provköra den och bekräftar ju att nej, men så här går de inte normalt. Jag kan ju lägga i 4 redan i 50. Det blir inte mycket acceleration, men den ökar. Man får passa den på ett annat sätt med de här stora hjulen, för den vill gärna sticka iväg när det är lite spårigt och så, men som jag brukar säga, det får kosta något att ligga på topp. 80-90 brukar jag väl ligga och marscha. 100 kan jag vara uppe på ibland, men det är på motorvägen sådär. Jag har väl varit uppe i 115 mer än som mest, men då är det pjäxan i pannrummet hela tiden, och det är väl inte helt hälsosamt för motorn så. Jag tror mina låga varvtal skonar motorn väldigt bra. Den har väl i bästa fall 40 hästkrafter. Det är ju svårt att nyttja det. Det är ju mest vridmomentet jag kör på, så det är väl en 30-35 hästars motor egentligen i praktiken. Men man behöver inte så mycket mer egentligen. Det går ju inte att ta miste detta i 2-takt i alla fall. Runt på sommaren och njuta av mitt eget ljud när jag vill genom att dra ner fönstret. Och när jag är trött på ljudet så vevar jag bara upp. Den var inte så hård och studsig som jag trodde den skulle vara heller. Den är rätt mjuk den här. Ja, helt okej. Den har ju V4-fjädrar fram. Här finns det lite nivåskillnader. Ja. Där åker man ju inte mycket till terrängkörning här, men någonting blir det väl i alla fall. Det funkar ju. Jäklar. Det är många som tror att jag har byggt den här på något terrängbilschassi, någon Range Rover eller Volvo-valp eller något sånt där. Men det är ju bara en vanlig framhjulsdriven Saab. Och har du kört den något i terräng då? Nej, inte så mycket, men den klarar väl ett och annat ganska bra ändå. Helt enkelt är det ju så att det man saknar i drivförmåga och motorstyrka, det får man ta med rörelseenergi istället. Vilken härlig bil du har. Det håller jag med om. Ja, jättefrän. Det här har du gjort jättebra. Ja, tackar. Jag vet att du har fler grejer som står i garaget här. Men det hinner vi inte ta idag, utan det får vi ta vid ett senare tillfälle. Då är du välkommen åter. Vi får säga på återseende då. På återseende. Hej!